Ja, det är ju pappa då som är violinlärare och professor som satte fiolen i handen på mig när jag var ganska liten. Så blev det kvar där liksom. Det som är verkligen roligt att kunna liksom då när man lärt sig att gnata själv, att till slut få träffa andra människor som också har gnatat själva och sen dela dem liksom jobbiga stunderna, men då får man ju ett roligt resultat och arbeta tillsammans. Varje nytt stycke är liksom en ny musikalisk värld. Musiken blir lika bra som man går ihop nästan, har jag upplevt. Så det är väldigt viktigt att man kan vara med andra, och det sociala går ju förstås i musiken, att man kan lyssna på andra och ta efter dem eller samtidigt ge någonting musikaliskt till dem. För det är då det verkligen skapas någonting. Och det är på det sättet jag tror att det är väldigt socialt då med andra också.